att jag inte kunnat se. Jag kan typ inte fatta det. Det är för fan det första gång jag ser dig. Du är ett avskoltidsfördriv. Ja, du är horan i mitt liv. Som en blixt från himlen, vad är det med mig? Jag tror jag har varit blind fram till idag, då du plötsligt såg på mig och sa: fuck off and die. Du är för ful för mig och din morsa går för en 100. Du sa det rakt i mitt face. Vad vill du ha? Baby, jag står här som en nörd i ett moln av förundring, för jag vill vara i din space. Det känns fan helt jävla vilt. Tänk all tid som jag har spilt. Du är allt jag vill ha, jag tror jag har blivit